vilken fin labrador. Får de hälsa? Ja, absolut. Det är faktiskt en golden retriever labrador blandning. Men jag förstår att man kan ta fel. Vad har du för hund? Ja, det är en mops. Han är 6 år gammal. Hur gammal är du? Det verkar som att man människor vill hälsa på varandra. Han är väldigt energisk av sig och gillar att busa med andra hundar. Ja, är han väldigt mycket så här aktiv? Ja, både hans mamma och pappa var champions i agility. Så han kräver väldigt mycket motion. Eftersom du har en sån trubbnosig hund så antar jag att de chillar ganska mycket. Ja, han har ju lite problem att andas och där. Ja, men ska vi sniffa varandra? Nej, det är lugnt. Ja. Jag känner den härifrån. Ja, okej. Då så. Ja, det blir en del alltså. Ja, jag, ibland känner jag att jag är vatten över huvudet. Det måste vara skönt att kunna bara sota av. Ja, men jag gillar ju också att promenera och sådär. Och det är rätt kyligt väder ute. Ja, det är spännande att hundar kan... Nej, men det är inte så kallt. Ja, jag hoppas att de blir bra kompisar. Det ser, jag tycker att de ser ut att komma bra överens. Ja, jag tycker att det är märker att lyfta jättemycket på svansen. Men jag måste till Coop nu, så kanske ses. Ja, det får vi absolut göra. Hej då! Stanna där.